mit weiblich Panik. Herrn Rüll wird in 6 Akten mit gebremst, lange vor euch Fliegmaschinen. Herr Grofe dort hielt. Herr Krohme am Primflügling, Akta Hestana. Man kann tro, att flygplan är förarlöst, men det finns faktiskt någon som spakar. Och här passerar han i god fart. Piloten drar en lättnadens suck. Henry vinkar till publiken.